måste man tala sanning. För att andra ska kunna lita på en så inte kroppen får en att ljuga. Ju mer pappa läste, desto mer lärde vi oss. Och ju mer vi lärde oss, desto mer noggrant gömde vi oss. Och vi bestämde oss till sist för att aldrig någonsin träffa någon annan människa igen. Hon måste hålla ihop, det gör jag. Förstår du väl? Äldre nu, hörde vi ekot alldeles nyss om evakuering av byar. Hur farligt är det? Är människoliv hotade? Men en dag kom plötsligt farmor hem med en röd bil till mig som var alldeles för stor och ett vapen som var alldeles för litet.